Alla material som kommer i kontakt med livsmedel måste vara avsedda för ändamålet och utvärderade som säkra. Detta gäller alla kontaktmaterial oavsett typen av material. Det kan vara en matlåda i plast, en salladsskål i metall eller kanske ett sugrör av bambu. Det här kravet finns preciserat i lagstiftningen. Och det jag kommer gå igenom i den här utbildningen är uppbyggnaden av lagstiftningen. Jag brukar se lagstiftningen för kontaktmaterial som en hierarki. Överst i hierarkin så har vi ramförordningen 1935-2004 och förordningen för god tillverkningssed 2023-2006. De här två förordningarna är applicerbara på alla typer av material och lagstiftningen är på europeisk nivå. Under dessa så finns de materialspecifika lagstiftningarna, även de på europeisk nivå. Vi har en lagstiftning för regenererad cellulosa, det vill säga cellofan, en för keramik, aktiva och intelligenta material, återvunnen plast och den kanske mest genomarbetade som gäller plast. Det finns även ämnesspecifik lagstiftning. Vi har en för nitrosaminer, BPA och badge. Men som ni ser här så saknas det en hel del materialtyper. Vi har till exempel papper och kartong, beläggningar, lim, jonbyteshartser, tryckfärger, gummi med mera. För de här materialen så saknas det materialspecifik lagstiftning, eller särskilda åtgärder som det också heter. Det en får göra då är att man får titta på nationella lagstiftningar eller rekommendationer för att säkerställa att sitt material är säkert. Men vi går tillbaka till toppen igen och tittar lite mer i detalj på ramförordningen 1935-2004. Den gäller som sagt för alla typer av material som kommer i kontakt med livsmedel. Och det är framförallt två artiklar som jag vill highlighta i den här förordningen. Det är först artikel 3 som säger att kontaktmaterial får inte överföra sina beståndsdelar till livsmedel i sådana kvantiteter att det skulle kunna skada människors hälsa, förändra kompositionen på livsmedlet eller försämra lukt- och smakegenskaperna hos livsmedlet. Den andra artikeln som jag vill highlighta är artikel 17 och den handlar om spårbarhet. Den säger att varje aktör i kedjan måste ha spårbarhet ett steg bakåt och ett steg framåt. På så sätt kan det finnas en spårbarhet genom hela produktionskedjan. Om vi sen går ner och tittar på de materialspecifika lagstiftningarna så vill jag ta upp plastförordningen. Därför den är den mest genombearbetade av den och det är till och med så att den ofta refereras till även för andra typer av material som inte är plast. Plastförordningen bygger på en positiv lista med de ämnen som är tillåtna att användas i produktionen av plastmaterial i kontakt med livsmedel. Ett ämne kan vara listat utan någon begränsning, men det kan också vara listat med en så kallad migrationsbegränsning, en så kallad Specific Migration Limit eller SML. Sen finns det också några krav på utvärderingar som ska göras på det slutgiltiga materialet. Det finns dels ett krav på total migration, det vill säga hur inert materialet är. Sen finns det krav på att man ska hålla koll på den specifika migrationen ifall man har använt något ämne som är listat med en sån Specific Migration Limit. Sen ska man också hålla koll på migrationen av metaller, PAAR, primära aromatiska aminer. Och så finns det ett krav på utvärdering av potentiella NIAS, det vill säga ämnen som är icke avsiktligt tillsatta. Hur går den då tillväga för att säkerställa att de material som saknar specifik lagstiftning är säkra och uppfyller kravet i ramförordningen? Artikel 3. Alltså de material som ni ser längst nere här på sliden. Papper och kartong är ett material som är vanligt förekommande i kontakt med livsmedel. Men det saknas som sagt materialspecifik lagstiftning. Istället kan man säga att det har blivit mer eller mindre branschpraxis att referera till de tyska rekommendationerna BFR. BFR står för German Federal Institute of Risk Assessment. Rekommendationen som finns för papper och kartong heter BFR 36. Och den består av en positiv lista med tillåtna råmaterial som får användas vid produktionen av papper och kartong. Och det finns också några krav på det slutgiltiga pappret och kartongen. Dels så får det inte ha någon antimikrobiell effekt på livsmedlet. Det finns också en gräns för vissa metaller, kadmium, bly och aluminium. Det får heller inte förekomma någon migration av optiska vitmedel, OBAs. Och det finns dessutom en gräns för PAAR, primära aromatiska aminer. För att sammanfatta det jag nu har gått igenom så tänkte jag ta ett exempel. Den här mjölkförpackningen till exempel måste leva upp till flera olika lagstiftningar. Dels har vi ramförordningen 1935-2004 och förordningen om god tillverkningssed 2023-2006 som sagt gäller alla typer av material som kommer i kontakt med livsmedel. Sen består den här även av en kartong,
Kartongen bör uppfylla kraven i BFR 36. Och på insidan av den här kartongen så har vi dessutom ofta ett plastlager. Och plastlagret måste uppfylla de kompositionella kraven som finns i plastförordningen. Utöver det så har vi även tryckfärg på utsidan. Och vi kan dessutom tänka oss att det finns lim i kompositionen. Och även de här materialen måste vara utvärderade som säkra och uppfylla kraven i ramförordningen artikel 3.